Hörru du, Ludvig? Mm, ja, det är jag, ja. Den här spanska flugan. Spanska, ja, vad är det med henne? Hon var nog inte så dum ändå. Dum? Mm. Hon var ett geni. Ja. Ett födgeni! Oj! Det är jag som är spanska flugan, ja. Nu är hemligheten avslöjad, ja. Åh, Ludvig! Rätta mig! Du säger förut att det skulle bli barnförbjudet. Ja, ja, ja. Jo. Nu är det barnförbjudet. Ja, jag är rädd för det. Jag är rädd för det, ja. Bimlund, min lilla matador. Ja. Nu är det barnförbjudet. Spanska flugan och er i publiken!